Hej och välkomna till dagens lektion. Ni ställer många frågor till mig om saker jag ska prata om. En vanlig fråga är: kan du göra en film om prepositioner? Så därför ska jag ta upp de 33 vanligaste prepositionerna i svenska. 33! Om du vill hoppa till en speciell preposition så kan du titta i beskrivningen till den här filmen här nere. Jag har lagt allting i kapitel, så då syns det var någonstans i filmen en viss preposition finns. Jag kommer att ha med många exempel. Prepositioner används för att beskriva förhållanden mellan personer eller saker. Ordet kommer från pre, som betyder framför, och position, som betyder position, läge. Prepositioner är oböjliga ord. Man kan inte böja dem i bestämd form eller någonting annat. Och man placerar dem ofta framför substantiv och pronomen. Vanligtvis betonar man inte prepositioner. Prepositioner står framför substantiv. Då står substantivet i bestämd form. Framför huset. Man säger inte framför hus, utan substantivet står i bestämd form. Framför huset. Nu ska jag ta upp 33 av de vanligaste adjektiven. Men det finns 10 stycken som är vanligast. Jag räknar bara upp dem. Men sen kommer de i alfabetisk ordning. Av, från, för, i, med, om, på, till, under, vid. Det är de vanligaste 10 prepositionerna. Du får dem i en lista nu. Av, från, för, i, med, om, på, till, under, vid. Nu kommer 33 prepositioner med exempel. Nummer 1. Av. Huset är gjort av trä. Kniven är gjord av stål. Jag fick boken av honom. Tavlan målades av Picasso. Jag har fått pengar av pappa. Preposition nummer 2. Bakom. Han gömde sig bakom bilen. Jag står bakom mamma i kön. Katten är bakom sängen. Preposition nummer 3. Bland. Bland paketen låg nycklarna. Grammatik är bland det bästa som finns. Bland eleverna fanns många vuxna. Preposition nummer 4. Bredvid. Pojken sitter bredvid huset. Jag går bredvid mamma. Du kan gå bredvid mig några dagar tills du kan jobbet. Preposition nummer 5. Efter. Cykeln kommer efter bilen. Efter vintern kommer våren. Jag går efter läraren. Och så finns det ett uttryck som heter: efter regn kommer solsken. Preposition nummer 6. Enligt.
Klockan är 5 enligt min klocka. Enligt min lärare är det viktigt med prepositioner. Enligt mig så tror jag faktiskt att han inte kommer. Preposition nummer 7. För. Det hänger en gardin för fönstret. Han öppnade dörren för mig. Hon läser en dikt för klassen. Jag tackade henne för hjälpen. Jag är orolig för Pelle. Preposition nummer 8. För sedan. För 5 år sedan flyttade jag till Stockholm. Juno somnade för en timme sedan. Jag kom till Sverige för 3 år sedan. Preposition nummer 9. Före. Idag kom du före mig till skolan. Vi kom tillbaka före rektorn. Jag var klar före dig. Preposition nummer 10. Framför. Parkeringen är framför skolan. Jag står framför trädet. Vi har ett träd framför huset. Preposition nummer 11. Från. Hon gick från skolan. Jag kommer från affären. Jag åkte från Västerås med buss. Jag har fått ett brev från advokaten. Läs boken från början. Från maj har jag varit sjuk. Han sov från morgon till kväll. Preposition nummer 12. Genom. Gå genom dörren. Jag fick jobbet genom arbetsförmedlingen. Jag gick snabbt genom huset. Jag grät genom hela filmen. En sorglig film. Preposition nummer 13. Hos. Jag är hemma hos Maria. Jag har gjort ett besök hos doktorn. Jag var hemma hos Pelle hela kvällen. Jobba hos mig. Att bli sjuk är ofta typiskt hos små barn. Preposition nummer 14. I. Bollen finns i lådan. Hon handlar i affären. Hon går i skolan. Jag har pengar i väskan. Preposition 15. Inför. Bråka inte inför barnen. Hunden kröp ihop inför barnen. Jag stod inför ett stort beslut. Preposition nummer 16. Inom. Det är bra om du kommer inom en timme. Hon log inom sig. Läraren kom inom några minuter. Han hade ett bra jobb inom företaget. Det hände inom loppet av 1 minut. Du kan resa inom Sverige. Preposition nummer 17. Kring eller omkring. Det var en stor tystnad kring Maria. Det hände kring den 1 maj. Alla barnen samlades kring oss. Det pratades mycket omkring henne.
Jag vill se mig omkring. Det finns många saker att se här omkring. Preposition nummer 18. Längs. Han går längs gatan. Det finns fina hus längs floden. Armarna hänger längs sidorna. Preposition nummer 19. Med. Han bor i ett hus med sin familj. Jag ska gifta mig med Thomas. Jag ska på fest med mina systrar. Jag äter med kniv och gaffel. Hon vann med 3 sekunder. Preposition nummer 20. Mellan. Kan du parkera mellan bilarna? Mellan husen stod ett träd. Jag har fått något mellan tänderna. Preposition nummer 21. Mot. Bussen går mot centrum. Det här är en medicin mot hosta. Var snäll mot honom. Jag lutade mig mot dörren. Jag är på väg mot er. Preposition nummer 22. Om. Jag har ett halsband om halsen. Jag fryser om benen. Bion ligger till höger om mataffären. Om en vecka fyller jag år. Han kommer om 3 veckor. Jag har köpt en bok om svensk grammatik. Preposition nummer 23. Den är lite klurig, så jag ska göra en hel film om när man använder på och i. Men preposition nummer 23 är på. Blommorna står på bordet. Katten ligger på sängen. Tavlan hänger på väggen. Jag vill gå på bio. Jag följde med på resan. Jag blev arg på pappa. Preposition nummer 24. Sedan. Först såg hon ledsen ut. Sedan log hon. Sedan började det att regna. Det vet man sedan länge. Hon hade inga barn sedan tidigare. Hon kom för några minuter sedan. Ofta uttalar man sedan som sen i talspråk. Preposition nummer 25. Trots. Det är ganska varmt ute, trots att det är vinter. Han kom hem, trots att det var väldigt halt på vägarna. Trots det så älskar jag dig. Det är trots allt en början. Jag ville trots allt inte ha något att äta. Preposition nummer 26. Under. Musen är under sängen. Mattan ligger under bordet. Vi ska till Paris under sommaren. Hon har smuts under naglarna. Det är under kontroll. Ta det lugnt. Jag var sjuk under en lång tid. Preposition nummer 27. Ur. Han går ur sängen. Det är svårt att ta sig ur en depression. Det är taget ur sitt sammanhang. Vi åkte
ut ur fotbollsallsvenskan. Pappa har vaknat upp ur sin koma. Han gräver fram plånboken ur sin ficka. Hon går ur bilen. Preposition nummer 28. Utan. Gå inte utan hunden. Är du utan pengar? Hon gick utan att säga ett ljud. Här är ett svenskt uttryck. Ingen rök utan eld. Det betyder att det borde finnas någon sanning i det. Ni kan inte vinna utan mig. Det borde klara sig utan dig. Preposition nummer 29. Utanför. Jag känner mig lite utanför. Jag får inte vara med. Vi ses utanför bion. Vi står utanför huset. Utanför regnade det. Preposition nummer 30. Utom. Jag kan allt utom en sak. Alla kommer utom Lisa. Mamma är utom sig av oro. Det fanns ingenting i rummet utom en gammal soffa. Preposition nummer 31. Vid. Han står vid trädet. Pappa sitter vid datorn. Det står en bänk vid stranden. Jag bor i huset vid sjön. Jag kommer vid 10. Preposition nummer 32. Åt. Jag kan bära 2 stolar åt gången. Kan du hämta boken åt mig? Preposition nummer 33. Över. Jag lägger en matta över fläcken på golvet. Häng lampan över bordet. Jag är där över vintern. Klockan är 4:05. Vi gick över bergen. Jag har lagt manuskript till hela den här filmen i första kommentaren här nere på YouTube. En väldigt lång film, många exempelmeningar. Jag ska göra någon till film om prepositioner när man skiljer mellan i och på. Jag går i skolan, jag går på skolan, jag går på bio. Alltså det är mycket som är konstigt. Men det kommer en till film. Ni vet att det finns undertexter på många språk. Och vet ni inte hur ni ska sätta på undertexterna så titta på den här filmen. Studera mycket, härma mig, säg efter mig, härma mitt uttal. Ju oftare ni säger en mening med en preposition, desto bättre kommer hjärnan ihåg när det ska vara alla de här olika prepositionerna. Gå gärna med i min Facebookgrupp Svenska för nyanlända, min Instagram Svenska med Marie. Ha en fantastisk dag, plugga mycket, så ses vi i nästa film. Hej då!